Under fredagens kvartsfinal av Let's dance gjorde Ellen Bergström succé med flera tior från juryn. Men de senaste veckorna har varit svåra för skådespelerskan. Hon har tampats med både magsjuka och smärtor i kroppen. Och Efter kvartsfinalen valde deltagaren att lämna Let's dance-studion. I direktsändning berättade 27-åringen att hon hade ont i ryggen, fötterna och huvudet. Men det var på grund av danspartnern Jonathan Näslunds svåra smärtor som duon lämna studion kort efter sändning. Så sent som förra veckan drabbades dansparet av andra hälsoproblem. Ellen Bergström blev då magsjuk. Då hade hon svårt att prata och fick sitta ner på en stol i greenroom efter sin dans. Nej, Du var jag vet ganska inte. lost då. Ja, jag, vet inte. jag minns, du minns inte. Det. Jag minns att jag satt på stolen stol, jag minns inte vad jag sa. Och även under kvartsfinalen syntes det hur hon kämpade med att kunna gå.